Hallå allesammans, jag heter Oskar och jag är här med ett avsnitt till på denna Let's Play. Vi har ju våra djur här. Sen har vi ju kycklingarna i det här hålet. Vi kan väl liksom göra ett typ stall, ett hus. Inte bondgård, men ett ställe där vi kan ha dem. Jag tänkte att vi börjar bygga på ett. Vi tar den lite skit här. Det är bra fråga hur vi ska göra det. Det blir inte bra att göra det så här. Jag var tvungen att nysa. Det var så jobbigt. Vi tar och bygger den där nere. Vi tar och bygger den liksom. Oj, vad smart jag. Typ 3 högt. Nu tappar jag räkningen. 6 stycken. Det är någonting. Jag vill inte ha den här egentligen, men den enda spaden jag har på mig, så vi får anta använda den. Det hjälpte inte att man hade silt-touch. Den där skiten. Oj, nu tänkte jag ju helt fel håll. Ser nu. Åh nej, det är inte bra. Jag vill bara bygga lite snabbt. Något typ hus här. Vänta. Blir det dessa? Jag tror det blir de här två. Där. Nu har vi lite fix och tricks. Eller fix och tricks. Jag har gjort olika sätt att det för att få det bra. Så där. Frågan är vad vi ska göra nu. Vi kan ta och göra. Kallar man det för typ follor? Sådär, förutom att det tar
Så, och sen då blir det två in. Där är många block, så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det blir inte symmetriskt. Vi gör så här. Så gör vi lite snabbt. Då kan vi sätta dessa här istället, så vi kan få en, kan man säga, en mittpunkt på det hela. Så vi sätter en grind här. Sen sätter vi en grind där. Sen sätter vi staket så det blir liksom en för varje. Vi fuskar lite och tittar rätt runt så. Jag såg något skelett något där borta, men det gjorde jag inte. Eller jag trodde jag gjorde, men jag gjorde inte. Så där, ja. Så där, jag var tvungen att hämta lite material. För jag var tvungen att sticka till öknen för att hämta glas. Eller hämta sand så jag kunde göra glas. Skulle göra det på smidiga sätt går knappt. Nu är ett lager klart. Så där, andra lager klart, men ja, vi sätter dit det sista lagret. Jag tror jag gör så här. För att slippa och krångla. För det är bra jobbigt med paneler. För det är ju inget riktigt block. Det är liksom två pixlar man har att sikta på. Nu är glas, eller glaset klart. Så tror vi tar, tror vi sätter såna här hela vägen runt. Och bara liksom ett block upp. Så där. Det ser ju inte ut som någon typ lada, men det får duga. Så vi tar och bygger upp oss liksom i den här nivån. Så sätter vi blocks där. Och sen sätter vi ett halvt blocks, eller en slab här. Liksom den vägen. Så ja, ja. Oj. Det blev inte rätt. Så där, ja. Ta inte och hoppa ner där. Det var dumt. Det går bra nu. Jag känner att jag skulle behöva sova nu, tror jag. Både här och IRL. För det lär nog höras att jag är rätt trött. Klockan är dock inte jättemycket. Men ja. Så här. Så där. Nu är taket klart. Nu ska vi ta oss ner. Bara lite snabbt. Så här. Men titta läget inne liksom, men jag tänker nog försöka, ska lämna av med lite skit, så ska jag försöka locka djuren eller bort dem. Nu har vi allt vi i alla fall behöver för att kunna locka iväg djuren. Nu frågan är hur bra det går. Tar väl först och främst kossorna. Ja, precis.
kommer nog inte gå så bra. Kom igen. Tröga kossor. Börjar få med två så är det lugnt. Kan du följa efter mig nu? Så, nu är de första kossorna här inne. Men jag tänker inte försöka ta in de andra kossorna. De får vada de här. Nu har vi dessa små grisar. Se om vi kan få med några. Hör du, tjockisar. Kom här nu. Gris. Tre stycken. Kanske kan gå. De här är ju... Är de här snabbare än... kossorna? En stolpe. Tror vi får med alla? Nej, precis när man säger det och tänker det, då sticker den tredje. Kom igen nu. Du kan, lilla grisen. Vi tar i alla fall de här två. Kom igen. In i hagen med mig. Så. Kom. Tack. Jag är ute. Jag tänkte att vi skulle ta dessa hönor. Som jag inte ens vet hur många jag har. Ja, så här många tydligen. Se hur många jag får med ens. Det räcker ju liksom med två. Så gör ju inget om några blir lämnade kvar. Bara inte alla blir det. Kom igen här nu då. Men, nu, oj, sand. Nu är det de lättaste kvar. Det är liksom bara springa bort. Och hoppas på att vi kommer in i hagen. Nej, eller jag menar huset, men det går ju. Någorlunda. Så, nu är vi ju inne i alla fall. Sticker vi hit bort. Hämtar den sista. Sista hästen. Sista djuret här. Här tror inte jag var lika snabb. Det känns inte som så. Kanske bara jag som tycker det. Oj, kanske ska jag försöka hoppa lite. Lite. Hoppa igenom taket. Så. Där, nu kan vi ta ner det här staketet. Som inte verkade vara det jätteroligaste, men ja, så är det. Det måste ju göras någon gång. Nu har vi fått den lite i alla fall. Det här tyckte jag var snyggt. Jag gick liksom en ner. Nu orkar inte sätta block under, så jag tog ett staket direkt istället. För att typ fylla ut det. För att inte göra det fult. Fast det blev ju inte direkt särskilt snyggt att göra på det sättet. Det hade ju gått att göra på annat sätt. Men gjort är gjort. Och nu tar jag bort det. För nu har vi faktiskt ett mycket bättre ställe som vi kan ha våra
djur och grejer på. Men det där som vi skulle bli, typ farmhuset, det blir ju förråd istället och typ nu mitt hus. Men ja, så har det blivit. Lägger in lite grejer i den lådan där. Så det här blev ju helt okej. Och djuren där inne. Så heter det. Tack för att ni kollat på denna video. Ni kan kolla på gårdagens video om ni inte vet vad det där är för någonting. Hur kan ni kolla in den där? Men ja, annars kan ni dela, gilla, kommentera. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej!